För 1700-talets europeer var Kina ett spännande land. Både i fantasi och verklighet fungerade Kina som en metafor för det fjärran östliga och som en konkret handelspartner. Och man skapade också bilder av landet långt borta. Ett exempel är de 99 målningar som Fredrik Henrik Chapman köpte in och hängde på sitt landställe Skärva. Där hade han sitt kinesiska kabinett där man fick se olika båttyper, så kallade sampaner, som vanliga i staden Canton i Kina. Sampanerna fungerade både som affärsplatser där man sålde frukt, fisk och mat, men de kunde också användas för att vakta eller till och med för religiösa ceremonier. Genom den nya boken Sampanerna från Kanton kan nu fler ta del av berättelsen. Bakom det sidenklädda omslaget samlas inte bara ett unikt kulturarv utan också en viktig historia om hur vi ständigt skapar bilder av Kina som både dröm och verklighet.